det spänner ju då från den europeiska klassiska traditionen till pop och rock. Och jag tycker att vi har lyckats rätt bra med det här med att blanda symfoniorkester med rockgrupp. Man har en väldig lust att skriva bra musik, tycker jag. Och då är det skönt att få fritt utrymme. Och i det här, den här formen för att göra det är förstås gränslöst. Avbryter. Vad är det ni håller på med här egentligen? Du menar överhuvudtaget? Ja. Ja, vi skriver en musical. Jo, men jag trodde den var färdigkomponerad. Nej, ja. Det är ju delvis, va? Men vi måste ha ner det organiserat senare så att Anders får skriva ut. Men varför skriver du inte själv? Eller du? Kan inte. Vi kan inte skriva noter, vet du. Så det innebär att du sitter här och skriver ner hela musicalen? Ja, just det. Det är någon slags notstenografi, ser det ut som. Ja, det är väl någonting sånt, ja. Lite en skiss där, så man har någonting att bearbeta när man kommer hem för att göra det. Ja, vad gör du när du kommer hem med då skriver jag rent det här alltihop. Så att det ska fungera då för våra vänner musikanter som kommer på måndag här och ska spela det. Du kan alltså göra om det här som de egentligen har komponerat. Nej, det kan han inte. Nej, du det, var... Att det var vi. Så där var det väl inte riktigt vi hade tänkt oss. Nej, men det funkar. Det har ju, så har det varit nu hela tiden. Vi håller på sen i oktober. Ja. Och Anders började skriva ner det vi hade skrivit någon gång i september. Så bandet har haft hela tiden någorlunda organiserat. Alltså, vi har en perm här till exempel. Ja. Det är det som vi har gått igenom hittills. Ett schackspel. Ja, just det. Det är en liten chess. Presentversion. Mm. Så ni har alltså 2 timmar musik, alltså 2 timmar musical för rockmusiker, symfoniorkester, solister och kör i huvudet? Ja, mer eller mindre. Ja. Det har de. Det är inte så dumt. Ja, men är ni inte rädda om ni skulle glömma det här då? Det gör man inte. Man kan inte glömma här. Det är det som... Vi har skrivit i 1 år ungefär. Vi började januari förra året. Mm. Och den tiden egentligen var det när man skriver att man sållar bort sånt som inte är någonting att ha. Va? Så det som blir kvar, det är till största delen en sållningsprocedur. Men då finns det alltså ett libretto som Tim Rice har skrivit. Mm. Men ni måste ju hela tiden följa det. Självfallet. Nej, inte obrottsligt inte. Mm. Utan musiken får leda liksom också. Det händer det någonting musikaliskt som föranleder en ändring i synopsis så får han göra det. Ja, det börjar genom att Tim var arbetslös och sökte arbete. Och det var en Broadway-producent som visste detta. Mm. Och föreslog varför vi jobbar ute med de där grabbarna. Så de kom över hit, alltså Lucia, någon gång runt Lucia 1980, va? Vi var också arbetslösa. Ja. Mm. Och började prata om det här. Lucia 1980? Jag tror det. 81, det är 84. Ja, det är rätt länge. Ja. Mm. Och då träffades vi första gången, Tim och vi, och den här killen Richard Voss. Och då hade Tim den här idén, alltså det har han haft ganska länge. Well, what's chess about, really? Really, it's about a Russian chess player who becomes world chess champion and defects to the West, and the problems he has with people when he's in the West. And the problems he has when he has to play again for the championship that he holds, when he has to play against a Russian who hasn't defected. Mm-hmm. So it's all the politics behind the scenes. Mm. Really, it's a bit of a political story, a bit of a love story.
and you don't have to know anything about chess to like it. But where did you get the idea? Well, I was really, I think, intrigued by some of the machinations that went on behind the scenes in chess and some of the really quite funny dirty tricks and gamesmanship and behind-the-scenes tactics that took place, particularly when Karpov was playing Korchnoi in the Philippines in 1978, and also when Fischer was playing Spassky in Iceland in 72, I think that was. I found that even though I didn't know an awful lot about chess, I mean, I could play it. I certainly wasn't a distinguished player. It was just fascinating seeing the battles behind the scenes and all the political implications. And I thought this would make a good subject for an East-West clash. I'd often wanted to write a musical about East and West, but it was always difficult to try and find a suitable background for the story. What the choir's going to do, and then if needs be, I'll do... Oh, probably, yes. Who is it? It's from Virgin Records. Possible record contract. Sweden, Svensk, Vansvig. Good. What do you think about this music? Oh, the music's great. It's fine. It's back to what I started with. The first time I ever did a musical was Jesus Christ Superstar with Tim, oddly enough. And I'm delighted to find out that it was Benny and Bjorn who chose me from an album. And Tim had nothing to do, didn't know about it until after they said, "Have you ever heard of Murray Head?" And he said, "Well, funny you should say that because I worked with him on Superstar." Att arbeta i studio är att ta om. Att pröva sig fram. Att ta om igen. Att lägga till ekon och effekter. Att förställa ljud och röster. Att arrangera om. Att byta ut ett instrument och lägga till ett annat. Att ta om igen. Och från något som för en oinvigd det mest liknar ett kaos växer så småningom en helhet fram. One night in Bangkok and the world's your oyster. The bars are temples but the pearls ain't free. You'll find a god in every golden cloister. And if you're lucky, then the god's a she. I can feel an angel sliding up to me. Get tired if you get my meaning. Better lean the way that the Buddha's leaning. Siamese kittens are warm, sweet. Somerset up in the Somerset Mom Suite. That's in the Oriental Hotel, you know. One night in Bangkok and the world's your oyster. The bars are temples but the pearls ain't free. You'll find a god in every golden cloister. And if you're lucky then the god's a she. I can feel an angel sliding up to me. Muddy old river or reclining Buddha. Thank God I'm only watching the game, controlling it. I don't see you guys rating the kind of mate I'm contemplating. I'd let you watch, I would invite you, but the queens we use would not excite you. So you better go back to your bars, your temples, your massage parlors. One night in Bangkok, the world's your oyster. The bars are temples, but the pearls ain't. I still haven't found it yet. I'll find the holes and do it properly. Sure. And Michael has a suggestion. Yeah. He thinks that you, like, yeah, baby, yeah. If you can sing that in the ending to make it more
more guts to it, you know. Yeah. Yeah. Ah. Things like that, little things like that could. Sexual overtones. Yeah. Yes. Right. Not an overtone. Yes. All right, on the top again. It's so hard for somebody reaching middle age and only just pre-menopause, not post-menopause, to galvanize oneself into this sort of sexual liberation. You know, yay, baby. I see what you mean, yeah. Well, legend has it that I'm possibly playing the part of Bobby, a Bobby Fischer type of chess player. Mm. And as we all know, Bobby Fischer's quite a... As a chess player, he was different from the ordinary kind of, the normal kind of chess player. Not in so much... He was an intense man and quite extrovert. I learned that he's actually destitute and almost a tramp in America now, which is quite an extraordinary change from a meteoric rise to fame to that, you know, to nothing now. Finns det något tillfälle som du... minns särskilt gärna under de här två åren? Ja, det gör det. Det var när... för att höra vad Anders Elias hade gjort med det som vi hade skrivit, va? Eftersom vi inte kan det som vi har pratat om, skriva och berätta för musiker hur de ska göra, så ville vi lyssna på de symfoniska delarna innan vi åkte iväg och spelade in alltihop, eftersom det är så pass mycket. För att bara vara säkra på att våra intentioner hade behandlats som vi förväntade oss av Anders. Va? Så gjorde vi ett litet försök på Berwaldhallen med elever från Musikaliska akademin. Under två dagar, en lördag och söndag. Det tyckte jag var fantastiskt fint. Filosofi som jag alltid har haft, att försätta mig i situationer där jag är totalt absolut sämst. Mm. Det är absolut det bästa man kan göra, va? För att när man känner sig helt utelämnad så här, hjälp, hur ska jag fixa det här? Det är då det enda som gäller liksom, det är att ta sig i kragen. Mm. Och jag kommer säkert att göra fel, jag kommer misslyckas, det kommer att gå åt peppan ibland, va? Mm. Och de kommer kanske att skälla på mig och sånt här också, men det hör ju också till att man måste ju börja någonstans och tänka på att börja där. Vem får göra det? Jag menar, det är London Symphony Orchestra. De har spelat med Karajan och Solti och så vidare. Och så kommer då Anders Elias från Sweden. Ja, precis. Är du rädd? Ja, jag känner ju oerhörd respekt. Men jag vet också att när man har att göra med sådana här väldigt professionella musiker. Och så får jag ju... De har ju full förståelse för att jag inte är Karajan. Nej. Det vet de ju. Mm. Och de kommer ju att hjälpa mig också. Det gör professionella musiker, va? Det är den inställning man har, va? Om man ber någon om hjälp, så får man ju hoppas att man får det. Ofta så får man det faktiskt. Om man riktigt lägger fram sin sak. Mm. Och de förstår än vad det handlar om också. Det kanske är lite abstrakt, men kan du beskriva känslan första gången de drar igenom någonting som du har skrivit här? Det är lite svårt att beskriva. Det var en av de bästa dagarna hittills, tycker jag, i yrkeslivet. Thank you.
natt så satt vi och höll på med körarrangemang då, som vi ska spela in imorgon. För att Tim då, Rice då, har inte varit klar med alla texter. Och det är ganska svårt nu, för att notskrivaren måste ha sin tid att skriva in texten i körstämman och så vidare. Hur länge höll du på i natt? Ja, det var väl 1:30, 2:00. And I hope we won't be needed this third session that we have been optioned for. Okay. Okay. 1, 2, 3. In bar number 2, somewhere. För några veckor sedan var det 2 timmar musik. Ja. Idag är det 2,5. Mm. Jo, men det växer och minskar hela tiden. Det byter skepnad allt eftersom saker och ting kommer på plats och man känner formen på hela verket. I like all kinds of music myself. I used to play a little bit of jazz music, rhythm, sort of feel myself, and I feel quite at home in it. I find this lovely, really very pleasant music. And as I say, it's not like the pop star music of old. It's interesting. There's something to listen for all the time. Different colourful effects within the orchestra, and it's great to see pop has musicians any, writing any special like that. Kind of style, this music. You've got me there. It's lovely. It's lyrical. It's got beautiful effects. And as I say, the interest to me is more the way the writers use instruments now, instead of just, you know, using loud pop type effects. You know, it's sensitive writing. Helt annan prylar sluta så betyder annat. Det är schysst, tycker jag. 1, 2, 3. Falls in love with a girl who is actually from East Europe herself originally, but she's naturalized British, and she has a past which it was involved with the Hungarian uprising in 1956. So she has a reason to feel something about the Soviet regime. But when we meet her, she's 30 and she's, to all intents and purposes, British. And she starts off the piece as the American player's second. Mm. So she, in fact, eventually changes sides, not politically, but players. And she leaves her man, although it's not a love
relationship. It's just a business one, really. But this upsets him. And we see in the second half that he, in fact, is determined to do what he can to get Florence back, even though it's not a sex or love affair. But I don't have the nerve to leave. Everybody's playing the game, but nobody's rules are the same. Nobody's on nobody's side. Better learn to go it alone. Recognize you're all on your own. Nobody's on nobody's side. I normally have played the role, whatever role I played, on stage first and then recorded the cast album of that particular show that I've been involved in. In this instance, I shall be making the record first, which is what we've just begun to do. And so, yes, for me, it's slightly difficult because I'm having to create something without having, the actual physical ability of moving the character and the rehearsal period of 4 or 5 weeks with the director, etc. I feel very much at the moment as if I only have the script, really, the text to work with, which is excellent, but it just takes a little longer to work it all out, really. But you have already started to record it? We're in the very early stages of, yes, beginning a minor thing. So all the time I'm always looking at the text thinking, wait a minute, what's just happened before this and what's happening after? You know, one has to do all that kind of thing, of course. So it's all very exciting, but slightly unusual way round for me to work. And when you started, the story wasn't finished. That's true. I'm not even sure it is at this point now, as I stand here talking to you. Hopefully they're away writing it at this minute. What if my Russian friend thinks that my plans are more than personal side? Personal. I'm on the personal side. Personal. What if my Russian friend thinks... That doesn't make sense, really, does it? That doesn't make sense. Well, because it goes, well, at least she's a good-looking spy. Dum, dum, dum. What if my Russian friend... There's a... What if my... Yes, but there's a beat. No, it's well, at least she's a good-looking spy. Bum, bum, bum. What if my Russian friend thinks sing it like I have a plan? So leave another beat. Yes. What if my Russian friend thinks that my plans are on the personal side? And I, we've been around, been down this road before. You mean it like, you know? Yes. Terribly. Well, fine. I mean, yeah. I see that you do. All I can say is that it never struck me that there was remotely a rhyme, because I and desire just don't rhyme. But if you sing I desire. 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 You ought to have desire. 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 Desire, darling, I actually desire. Bad, eh? Love so close. One line more, yeah. It's never ending. It's never ending. So long. Jag heter Tommy Körberg. Jag är 36 år och har för vana att brista ut i sång. Den här ryssen då, vem är han? Jag tror jag är en människa som längtar efter en inre frihet. Och som är väldigt förvirrad. Fast jag känner honom egentligen inte riktigt så bra ännu, därför att jag har inte hunnit läsa manuskriptet i dess färdig form. Jag har bara läst ett synopsis och det får man inte så mycket ut av. Och ändå så har du gjort honom redan, så att säga. Ja, men
Tim Rice briljanta texter kan man bara göra på det sättet som de är skrivna. Det finns inte så mycket mer att... Det går inte att fuska. Det går liksom inte att bli dålig när man har dem i bagaget. Who needs a dream? Who needs ambition? Who'd be the fool in my position? Once I had dreams, now they're obsessions. Hopes became needs, lovers' possessions. Vad är det som finns i Chess som har fått dig att visa något som du inte har visat förr? Jag får sjunga så som fågeln för strupens skull. Slowly at first, smiling too sweetly. Finns det någonting som du tycker speciellt mycket om som man har i, att göra? I det här, i Chess? Ja, Anthem. Kan du berätta om Anthem? Vad är det för någonting? Det är hans hyllning till sitt gamla land, samtidigt som han säger att hans gamla land inte är riktigt som han skulle vilja att det skulle vara, att det ska vara. Jag tycker det är en låt som handlar väldigt mycket om längtan. Backa, backa, backa. Ha, ha, ha. Conquer my country's heart, they rise to fame. She is eternal, long before nations' lines were drawn, when no flags flew, when no armies stood, my land. And you ask me why I love her through wars, death, and despair. She is the constant, we who don't care. And you wonder, will I leave her? But how? I cross all the borders, but I'm still there glad för sig. Hävdar.
Kanske Micke som kommer att vara glad. Jag vet inte, det är du som är glad för det. Det är jag. Rent allmänt så tycker jag själv om att det är så europeiskt, va? Det är europeisk musiktradition i allra högsta grad. Och det känner man sig stolt över. För att det är det arvet som vi har, va. Och Benny och jag har alltid varit väldigt påverkad av den europeiska traditionen. De italienska balladerna och tysk schlager till och med. Allt och folkmusik, allt det där finns i botten. Och det tror jag att det är möjligtvis så att det är ganska unikt. Att, jag kan säga direkt att det är nog ingen i Amerika som skulle ha skrivit något liknande. Och det känner jag mig nöjd med själv. Oh. And also you can see Chess in concert. Whether you are pro or anti, or could not be less, we are here to tell you, we are here to sell you chess. Now the chance of you escaping from our world, we lock the doors, we lock the eyes. With a franchise worth exploiting, and we will. When it comes to merchandising, we could kill. When you get up, when you get up in the morning, you'll have to live your life with Bishop Brook and Knight. When you think with checkered toothpaste, where are theirs? Our kings and queens are bouncing rest. You can even buy a sled and learn to play. With your mind, we'll sell you something anyway. Why do we have white? Why? Well, just because people are buying t-shirts, they want a selection of... They want black t-shirts, don't they? Particularly, I mean... Because this is much more what the original layout is, isn't it? No. Who's going to create? This is how it really looks. Yes, but you've got to think of the market. No. But we don't care really about that, do we? About selling t-shirts. You want everyone to wear them, though. It's like... But we're not in the t-shirt business anyway. Elaine? Yes? It's a telephone call for you. Oh. Hey. What do I do? Pick up the phone. Press that, like, the little. Reading my stars. It's all wrong. Hobbies such as wine making, I don't think that sounds like me, or catering, which is even further from the truth. Yes. Of all kinds seem to feature. You may be asked to attend a social function. I'm having one of those now. During the singing practice before I come to the studio. A warm up in the bathroom. Yeah. Panting, breathing to get the wake it all up. I really don't sing well until the afternoon, late afternoon. I think that's from being in the theatre, you get used to your voice gets used to singing in the evening. You must feel the same thing, don't you? Cool. Daytime's is like it doesn't want to know. Strange habits. Oh, hey, you. No. You are. What's happening in the outside world? I've been a fool to allow dreams to become great expectations. Yeah, I haven't got that right yet. The rhythm. Knowing I want you, knowing I love you, I can't explain why I remain careless about you. I've been a fool to allow dreams to become great expectations. How can I love you so much
yet make no move. I pray the days and nights in their endless weary procession soon overwhelm. Have happy endings. You could not give me more than you gave me. Why should there be something in me still discontented? I won't look back anymore, and if I do, just for a moment. I'll soon be happy to say I knew her well, but if you hear today, I'm no longer. Was very good. It was towards the end, perhaps, a few things. Technically, I would guess it's an opera in the sense that there is no spoken dialogue, or if there is, it will be very, very minor linking passages, which certainly won't appear on the record. So in that sense, it's operatic in its construction. But if you say opera, it implies you're trying to place yourself in the category of Mozart or Verdi or something. And it's certainly not heavy grand opera, but it's certainly at the same time, I think it's musically a brilliant piece. I think, you know, the boys have come up with some remarkable music, which would not disgrace several serious operas. I would rather personally call it a musical, because that implies something maybe a bit more contemporary and something that is to be enjoyed on the stage. Ägnat mer tid åt att tänka vart det leder, så att säga. Det är inte bara fragment ihopskruvade med våld, så att säga. Inte på något sätt, utan det finns ju en tanke i den då, även om den kanske inte är så uppenbar. Och det i sig, det är nytt. Det är det som är mest nytt då i strukturen, så här, i tekniken att hålla samman. Jag vet inte hur det gick till förut, men om man kunde skriva noter, då skulle man ju sätta sig ner då. Och bara tänka sig och flöjten och så skriver man det. Om man nu har möjlighet att hålla en sån bild i huvudet under hur lång tid det nu tar att skriva en symfoni eller en opera eller en musikal eller vad det nu är. Eller även poplåt också. Så i och för sig tror jag att det skulle kunna gå att göra det bara på pappret och sen dela ut dem och sen höra hur det blev, det man hade tänkt sig.
Har ni olika roller när ni skapar? Ja, det förmodar jag. Så är det väl. Jag har ju tidigare också stått för texterna. Många av de idéerna har ju kommit medan vi jobbar också. Så att man kan ju säga att Benny drar väl det tyngsta musikaliska lasset. Mm. Vad är din roll? Du menar just det här? Ja. Vet inte. Vi har ju jobbat alla tre tillsammans så att gränserna har liksom suddats ut. Därför vi väljer att liksom inte definiera rollerna. För det är omöjligt. Den sista kvällen i studion. Musiktekniken Mikael B. Tretow, en manöverbordets egen dirigent, har i över en månads tid slitit med slutmixen. Nu måste allt sitta på plats, för imorgon skickas banden iväg och blir till platt pressad svart vinyl. Till musik för miljoner. Jag sänkte det två streck. På verserna då. Ja, de brakar 5 dB uppe och de brakar igång. Det var inte tänkt. Det var bara fint. Det var bara fint. Ja. Nu ska vi igen. Vad är det för mål du har för ögonen? Ja, det får ihop det så att allting låter som det var inspelat samma dag. I samma lokal alltihopa. Mm. Om det så är önskat så. Just nu så håller vi på att göra om en grej där det ska vara en tvärskiftning. Mm. Så att det ska låta som om det var... Det ena var inspelat 1720 på slottet i Vismar. Mm. Och det andra ska låta som det var inspelat på en punkklubb igår. Mm. Så där gäller det tvärtom att få det att låta så olika som möjligt. Mm. Men vad är då din roll här? Ja, det är att få ihop det så att de här ekorna, vi har olika ekor, vi har en stack med prylar här. Så försöker man kombinera ihop de här ekorna så att det låter som om det är satt ihop. Det är en ekomaskin på flöjterna, en annan ekomaskin på stråkarna och en tredje på trummorna och sådär. För att blanda ihop det, va? Så att det blandar sig. Va? Det är som att blanda en sockerkaka så att det blir något av det. Är du rädd att du har missat någonting nu när det liksom är... Nu är det färdigt? Ja, jag skulle vilja börja om nu så att man får ordentligt gjort. Den sista hamburgaren ska avpäcknas. Se, den ler mot mig. Hur många hamburgare har du ätit i år då, under Chess? Jag har på ett år det, alltså 365 hamburgare. Ibland har det blivit dubbla, så det kan vi säga 700. Hur smakar den sista? Vämjeligt motbjudande. Groteskt äckligt. Vad ska du äta under nästa produktion? Då ska det bli svanbröst. Kebab. Kebab, ja. Det blir bara kebab.